Jag ska reka lite. Jag har luckan stängd igen. Luckan! Om man behöver stege. Det är ingen brådska, men det ser stora blan där så man kan ta björkris. De där två grenarna där, de kan jag ta med hand. De är inte så tunga så bilen får flytta på om det regnar. Han jagar ner dem. Och en bra handsåg. Oj vad smultande kommer här och jordgubbar. Kanske ta stegen och sen ta allihopa. Grenarna är stora nu men det här är inte så bra gris. Det är massa fröer på. Det är inte så bra att göra björkgris av. Det är den här gren som är svänggren. Här är en annan sort. Det här kan vi ta. Här finns det björkgris. Som inte hade fröer på den jäveln med. Det ska inte vara fröer där blir. Här kan vi ta en stege. Ja, vi kan ta den här nere förresten. Då tar den år innan den blir stor. Fimpar den nere. Jag kan ta den direkt. Lägg den häråt. Ja, den är inte så bra. Lägg den däråt. Häråt, däråt. Den är inte så stor. Det går att ta björkis från den här med, men det är mycket fröer. Det ska det inte vara. Kan vänta ett tag så de blir större blana. Så kan man känna på blana hur de sitter. Så här. Oj vad de sitter hårt. Ja då, jag sitter hårt. Men det är det här som inte ska vara med. De här. Frökapslarna, de. Oj då. De är inte bra. Sant. Vi ser. Ni planerar Lars, du förstår. Det är alltid baktankar, vet du, som ska ju. Sen har vi en massa här också. Säljen där. Den ska det vara. Den ska inte bli för stor, den där säljen. Den skuggar för mycket också för krickorna här som kommer. Den här säljen också ska bort. Och sen kan vara kvar en stund för jag behöver pinnar sen. Jag har säljpinnar, det är bra att ha. Pinnar till kanske tomaterna. De här björkarna här, de är så fina, vet du. Det är så låter. Bara sätta dem kul. Här har vi också röjsåg. Nej, men jag går och tar för han. Den här. Här är en bra björk. Det är så små blad bara. Om man skulle fimpa den här surkörsbär. Den är så torr. Fimpa av den så han får börja om från början. Det blir inga körsbär på den. Då blöder den ju sönder kanske. Men man ska nog ta plommorna så här års. Så även björkarna efter. Den här får inte bli för stor heller. Men det är inga problem med den. Det är så små blad. Problemet är också att bladlösterna kanske. Här är en vit syren. Jag hade vit, jag visste att det fanns, jag satte vit, men nu har de ju blommat över, men det var vit och var vita de här. Ja, den kommer. Här är en körsbär. Synd, det kan vi ta upp och flytta på kanske. Det är såna här sura. Sura körsbär. Ja, de är inte så, men det går att göra någonting med dem om man vill. Det går att äta dem också. Varannan tjur och varannan bigarå. Här är det krikon. De vill ha lite skugga faktiskt, krikorna. Det är inte bra att träna står så här nära varann heller. När det blåser då ramlar ju bärarna ner, vet du. Det blåser mycket. Så egentligen skulle man fimpa den här. För vi även ta den lite grenar. Jag kan ju stamkvista av grenar. Det ska jag göra i höst. Det skiter i det här år. En planering, Lars. Det är mycket man kan ta på sommaren. Björken ska nog hamlas på sommaren. För han blöder sönder annars. Det sa vi när jag gått upp. Det är inga stora trän, men jag måste hamla dem för att de får inte bli för höga. I förhållande. Det är svårt att fälla dem sen.
Man kan ju ta den hela den där. Nej, men det ska vara hamlat där på berget. Det är jordkällan. Ta den hela. Då blir det värre. Då måste jag binda och spela. Ta den hela björken. Ja, då måste jag ha något som håller kvar. Spela upp den. Nej, jag får plocka den. Då kan inte bilen stå där. Men det är lugnt att flytta bilen. Ta den yttergrenen där. Det löser sig. Det går att handjaga. Ja, det har man en bra handjagarsåg, vet du. Då går det fort. Kom ner här. Här kan jag lägga ner. Den där ena där. Sen tar vi av toppen på de andra. Det är sant. Vi flyttar bilen redan nu och sen gör det på en gång. Ja, men jag kan lugna mig. Det är ingen panik. Nu kommer ju humlen upp där. Det var att humlen kommer upp där. Och det är inte så roligt att humlen inte kommer upp där. Så nog kanske inte göra så i alla fall. Humlen klättrar ju där. Så det ska vara kvar. Det ska vara kvar. Så vi tar även toppskotten bara. Det är planerat, Lars, vet du. Man måste planera. Tänka lite. Det är det här då. Jävla äppelträt och sen sirenen. Det är inte bra för äppelträt heller. Det är lite siren här. Det finns gott om det. Nu ska inte grenarna ligga på taket och slå på taket. Det är inget vackert tak, men håller det tätt så är det vackert för mig. Jag skiter i utseendet. Det finns en målarfärg att måla taken på sågan nu. Rostiga grejer. Jag undrar om det funkar. Jag tvivlar. Man får inte gå på det där, men det är reklam. Man kan gå på sånt där. Även de här bilreparatörsgrejerna, bilrutorna. Det ska gå att laga bilrutor, säger de, men det går inte. Stenskotten. Det här har vi ett bra skaft annars som vi ska ha. Så vi lite grövre skaft. Så man kan ha. Här luktar det lite hea också. Det är ventilation. Lars, har du sett det här förut? Här skaftet. Det luktar lite skit här. Men det ska du göra, vet du. Det luktar inte så mycket. Fan. Det luktar inte så mycket. Det luktar bara lite. Här skaftet kan vi kanske... Nej, vi lägger det här så länge. Det är bra att veta. Jag har ett kattskaft. Krattra. Men de är lite tunna när man krattar. Lite grövre ska det vara. Här har vi fyrtakts. Nu ska vi köpa blandsoppa så vi får ner två till två takt. Jag hade ju faktiskt. Jag glömde bort där åker någonstans. Men jag kan ju cykla. En liten flaska. När jag har den här då blir det lättare att hålla på och dribbla. Då ska man slå i. Då har man nivån. Det är inte mycket som ska i alltså. Soppa. Det är bara att man ska fylla i soppan. Det är den som är spurten som man inte kommer att få högt med. Men det ser man ju. Fyrtakt. Så man får tvåtakt. Då kör vi slut på den här soppan här. Den här. Den är 5-6 år gammal. Snörslungan. Och snörslungan, ja, den får stå där borta. Den ska stå i skuggan egentligen. Men skitsamma, men han går nog igång. Om det är full tank i den. Det ska vara full tank i de där jävlarna. Så det inte torkar ihop i förgasaren.
Ja, jag ska ut och cykla kanske. Vad är klockan? 10? Nej, det där är filmlängden. Jag cyklar vi uppe till Flen. Fram och tillbaka. Då får man lite... Syresätter man svålen. Det är inget fel. Och sen blir man hungrig också, Lars. Maten smakar mycket godare när man har cyklat, vet du. Det är säkert. Det är mycket godare när man inhalerar, när man ska ha i sig någonting. När man har ansträngt sig lite. Man behöver inte göra mycket, vet du. Och sen vatten smakar så jävla gott när man kommer hem också. Kranvattnet. Som står på kylning. Det är förskräckligt gott vatten då. Vatten är gott. Fruktansvärt gott. Det är gott annars med vatten när det var torrt. Men det är mycket godare när man har transpirerat lite. Det är sant. Det är väl där det går ut på. Man ska njuta av vattnet också. Det gör man ju när man är törstig. Nu kan vi där. Hej då.